Hej, då sitter vi här äntligen. En hel vecka har gått nu med lockdown och den här nya pandemilagen. Och visst är det underbart. Som vi har längtat och äntligen så kom den här pandemilagen. Och det känns ju fantastiskt, eller hur? Nej, det är ju faktiskt inte det. Det är ju jättetråkigt och man kan ju undra vad som kommer att komma ur det här så småningom. Och folk förstår alltså inte detta att det är då en enda stor konspiration och ett stort lurendrejeri, inte bara i Sverige utan över hela världen. Och det är ju som så att nu vill de ju då att vi ska ta olika saker då. De skriver ständigt i tidningen att vi måste ta det, alla ska ta det, vi vill att så många som möjligt ska ta det. Men då kommer ju det att trigga igång vårt immunförsvar. Och det är ju inte alltid så bra för då kommer ju kroppen att gå på högvarv. Och det är ingenting som jag vill leva med i alla fall. Sen vet inte jag, det kanske inte drabbar alla men man kan få allergier och man kan faktiskt bli så pass sjuk så att man till och med dör utav det. Och vad är det då som kan hända i kroppen? Jo, då får man ju hjärtklappning till att börja med och det är ju inte alltid så trevligt att ha det heller. Man blir stressad inne i kroppen, det påverkar ju både fysiskt och psykiskt så att man blir sjuk utav det. Och man blir väldigt trött också och man kan få dålig sömn. Och det är ju faktiskt jättefarligt för hälsan att ha dålig sömn. Och det värsta av allt, ja eller det värsta av allt, men alltså man kan bli väldigt dålig i magen också. Är man då dålig i magen, ja då är man ju faktiskt dålig och sjuk i hela kroppen. Och man går ner i vikt och man kan få en himla massa allergier och sånt här. Det innehåller ju då RNA. Och det innebär då att det lägger till eller klipper av en gen inne i våra kroppar. Och då innebär ju det att vi allihopa faktiskt just nu är försökskaniner. Det är ju faktiskt inte det värsta av allt, utan det värsta av allt det är ju det att det kommer att injiceras en gen som kommer att ändra på vårt DNA. Och det kan man ju undra, varför ska det injiceras en gen som ska ändra på vårt DNA? Det låter ju helt befängt. Så det innehåller ju då nanoteknik. Och då kan man ju undra varför har detta med framtida mikrochippning av hela världens befolkning att göra? Eller vad är det som det är frågan om egentligen? Det kommer vi ju inte att få reda på hur mycket vi än liksom ställer frågor och så här om det, utan det är väldigt, väldigt hemligt allting. Och ja, propagandamaskineriet har ju faktiskt redan dragit igång. Ta detta eller bli stämplad som foliehatt. Men folk då som inte tar såna här saker, de håller sig ju faktiskt allra mest friska. Eftersom det är ju som så att deras immunförsvar, det arbetar normalt, det går inte på högvarv. Och ända sedan detta då drog igång i våras så tycker jag att följande är väldigt konstigt. Först då så exploderade ju allt detta över hela världen. Och sen några veckor senare så rullade de ut det här 5G-nätet då som folk säger är så farligt för både människor och djur och natur och miljö och så. Och efter det så liksom har de kommit då med ett botemedel som ska ta bort allt det här. Och då innehåller det RNA. Och det innebär ju då att vi kommer liksom att bli stämplade som foliehattar om vi säger att vi tror att det här har med mikrochippning att göra. Men det har ju med all sannolikhet det. Och att vi alla då är försökskaniner. Så vi kommer att bli väldigt hånade, vi som har den här åsikten. Allt det här kommer inte leda till något gott, utan det kommer helt och hållet då leda till en förslavning utav mänskligheten. Och det är det som redan har börjat här nu sedan en vecka tillbaka hos oss. Och det här innehåller bara gifter som inte är bra för kroppen.
Och det innehåller då även nanochip säkert. Så att det finns säkert redan en sån god teknik inne i detta som gör att vi så fort vi ska ta detta så blir vi chippade. Det här görs helt och hållet för att de vill kontrollera mänskligheten ännu mera än vad de redan gör. Vitsen också då med munskydd. Och det är ju då inte att skydda andra eller sig själv. Utan det här har införts då för att de vill kunna se vilka som går att kontrollera. Och vilka som det inte går att kontrollera. Så det ser vi ute på stan här nu, vilka det är som går att kontrollera och inte går att kontrollera. Och det är ju väldigt mycket såna här motsägelser tycker jag överallt, va. Det har ju först då diskuterats om allergiker eller gravida ska kunna ta det. Och det är ju väldigt många som har fått allergier och så här utav då, även dött också faktiskt, eller blivit jättesjuka. Men nu säger de ju då att allergiker och gravida kan ta det. Är det lurendrejeri? Först säger de alltid en sak, sen ändrar de sig och säger en annan. Så man kan ju faktiskt undra lite där. Sen har de ju sagt så här också att allergiker kan ta den här behandlingen om behandlingen nu efterföljs av att patienten observeras i 15 minuter på sjukhuset då, där man tar den. Händer det ingenting efter 15 minuter? Ja, då är allting bra. Men det argumentet köper inte jag riktigt. Och jag kommer ju aldrig att göra det här, för vad händer kanske när jag kommer hem? Vad händer dagen efter? Vad kan hända om 3 dagar till exempel? Det är ju det man ska tänka på. De menar som så att ja, det är lugnt, händer ingenting efter 15 minuter, då är allting okej. Nej, det är inte säkert att det är det. Och tänk så här. Föreställ dig en behandling som är så säker att du måste hotas för att verkligen ta den här behandlingen. För en sjukdom som är så dödlig att du måste testas för att få veta om du verkligen har det. Det här är inte riktigt nödvändigt för mig att ta, tycker inte jag. Och jag vet att det finns många andra som också inte tycker att det är nödvändigt. Men de som tycker att det är nödvändigt, visst, då ska man ta den, givetvis, det ska man göra. Och ni ser det här underbara havet som jag har bakom mig. Jag tyckte att det var nödvändigt att åka till Kanarieöarna och göra den här filmen, för jag var så trött på det gråa och kalla vädret, så att ja, det var helt enkelt nödvändigt för mig att åka till Kanarieöarna, så nu sitter jag här. Tack för att ni har tittat och lyssnat, och ni får tycka vad ni vill, men på det viset är det. Hej då!